2009 augusti startade jag med Shopping Detox och sen så höll den på ett år. Och sen så fortsatte jag faktiskt 2 månader till för att jag inte alls var sugen på att köpa någonting. Jag valde att göra en shopping detox för att jag kände just att jag höll på att förlora min egen stil mitt i all den här trendhysterin. Och sen kände jag också att jag inte var så passionerad för mode längre för att jag var förvirrad. Och sen så hade jag absolut ingen kontroll över min egen garderob. Och det kändes som ett ganska ointressant förhållningssätt till kläder, tyckte jag, att bara köpa nytt. Ja, men det som var intressant var att det tog ungefär 3 månader att bli av med de här shoppingbegären eller kickarna. Så när jag väl var av med det där begäret så var jag av med det. Och det är jag fortfarande av med. Jag känner fortfarande ingen kick när jag köper någonting på det sätt som jag gjorde innan min detox. Så det man kan säga nu är att när jag köper någonting så är jag väldigt noga med att jag ska använda det. Och det är den absolut liksom viktigaste frågan om jag står i en affär och ska köpa någonting. Och sen så vill jag bara köpa kläder som är i bra kvalitet och som jag ser en långsiktighet i. Så mycket av det jag köper idag är vintage. Vi har aldrig haft så mycket kläder som vi har idag. Så det har ju skapat någon form av förvirring att vi har överviktiga garderober. Men så som jag ser det så tycker jag att om man har koll på vad man har i sin garderob, man inventerar sin garderob, man har en överblick, då är det också lättare att få kontroll och göra smarta val. Det är ju när man inte har någon som helst överblick som man kanske köper kläder som man redan egentligen har. Eller att man jagar en trend som redan finns i garderoben. Så att inventera sin garderob ses som ett första steg till att kanske bli medveten på ett personligt plan. Jag tror att man kan prata om en form av girighet som man inte behöver ha längre. Att just det här att köpa så mycket som möjligt som ändå är någonting som präglade 2000-talets första 10 år. Att mycket, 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 mycket. Det tycker jag att man kan ta ett steg ifrån oavsett om man väljer att köpa dyra kläder eller billiga kläder. Eller om man väljer att köpa vintage eller nytt. Så det är ett förhållningssätt som jag tycker gäller alla och som man ju som konsument lätt kan applicera. Och sen så som konsument tycker jag bara att man kan välkomna alla hållbara initiativ som olika modeföretag gör idag. Jag tror absolut att det finns människor som väljer att väldigt tydligt prata om att de har gjort hållbara val, allt ifrån eller maten till modet. Medan det finns de som inte kanske så tydligt signalerar det. Men sen så tycker jag liksom det mest hållbara du kan göra är ju att använda ett plagg många gånger snarare än bara några få gånger. Jag inventerar min garderob numera, jag skulle säga nästan varannan månad. Och jag försöker gå på klädbytarfester några gånger per år. Just för att jag tycker att det är ett bra sätt att göra sig av med sina kläder. Att det blir mindre dramatiskt än om man ger dem till en second hand affär och aldrig mer får se dem. Ger man dem till sina vänner så får man en form av skön känsla. Ja, det är jätteotäckt att se vilka val man har gjort och förstå att man har agerat inte speciellt bra vare sig ekonomiskt eller känslomässigt. Men man vill ju ha kontroll över sin garderob på samma sätt man vill ha kontroll över sin ekonomi. Så att inte inventera garderoben eller inte se på den, det är ju ett sätt att undvika någonting. Medvetenheten sprider sig över hela världen. Det som jag kan jämföra med till exempel Brooklyn där jag bor, där det har längre funnits en form av subkultur där man har varit mycket mer tydlig med sina val utåt. Det har funnits en kultur av närproducerat på ett tydligare sätt än vad det har funnits i till exempel Stockholm.
sådana här typen av subkulturer ser jag mer utbrett i då USA. Jag ser tvättrollen som också en möjlighet att ta kontroll. Att bli mer medveten om vad kläder är. Det som jag ser om jag tittar tillbaka kanske när jag började med modemanifestet var ju att många inte hade någon aning om nästan varifrån deras kläder kom. Nästan som man tror att fiskpinnar simmar runt i havet. Alltså på samma sätt så kunde man nästan överföra det till modet. Så det som jag tycker är intressant är att man får mer koll både på hur kläder tillverkas men också att man förstår vad som krävs för att tillverka ett plagg. Och då ingår ju tvätten i det också. Så men det är ett sätt att få kontroll. Jag tycker att Filippa K's initiativ är väldigt spännande. Att det cirkulära projektet, att de försöker minimera all påverkan som ett plagg har. Och att de börjar just med 3 plagg och sen kommer de att utvidga det. Det tycker jag är spännande. Och sen tycker jag det känns väldigt hoppfullt att det är så många som är intresserade av de här frågorna. Och att man kan se det ur många olika perspektiv. Så som jag ser det så är tyvärr modebranschen i Sverige, så ses det som då en kvinnlig näring. Och det gör det inte på samma sätt utomlands. Och det är också därför jag ser det som att mode inte har den platsen det förtjänar i media till exempel. Så tyvärr så är mode fortfarande i Sverige en kvinnlig aktivitet. Men jag menar, män som kvinnor har samma ansvar att ta ansvar för miljön och vilken effekt kläderna har. Jag skulle önska att man kunde transportera sig själv på några sekunder till en annan plats.